Vi såg i den förra episoden att det skulle vara Milan mot Fiorentina och här är den här matchen. Och vi har som tur att managern har förtroende på Christian och låter han fortfarande spela, fortfarande starta för Milan, så det är hur bra som helst. Den som inte har fått mycket speltid, det är Pazzini, men det struntar jag fullständigt i. Vi ser här, Fiorentina är på tredje plats med 10 poäng och Milan ligger på sjätte plats i ligan med 9 poäng. Så det är en viktig match för båda lagen egentligen, så vi får se hur det går här. Men vi börjar direkt här med att Abate sköt ett inlägg och det var så nära att Christian kunde stöta in det där målet för Milan så i 10:e minuten eller vad det nu än var. Och vi ser att det är fortfarande Milan som har lägena och i den 22:a minuten så gör Christian Magidis spin där och kunde inte få kontroll på bollen där innan den försvararen kom. Men de rensade inte så himla bra, den kom tillbaka till Milan och vi ser att det är Milan på bollen här, Didac, jag vet inte hur man uttalar det. Och han skjuter in den och Notre på volley där Netto med räddning där. Inga Fiorentina anfall än, det är fortfarande Milan och vi ser att det är mycket fint spelat här av Milan och samarbete med Milan här och Boateng här får pass av Christian och drar på skott där med målvakten där med ännu en fin räddning. Och inte förrän den 34:e minuten så är det faktiskt Fiorentinas första farliga chans och Milan kommer där med en stor fin räddning. Och sen är det bara Fiorentina här, 36:e minuten kommer Fiorentina igen. Och jag fattar inte vad de här försvararna gör, de blev idioter där för en sekund eller någonting. Och de kunde inte lyckas rensa den och Fiorentina får en chans här från en hörna. Och det är han Leandro för Fiorentina som sätter in matchens första mål och tar då ledningen för Fiorentina. Det suger för att de här försvararna, jag förstod inte vad de höll på med. Vad gjorde de egentligen? Det här är Legendary Computer, de ska ju i alla fall kunna rensa en boll, eller va? Ja, men vi ser fortfarande, det är bara Fiorentina här, fortfarande i den 39:e, 40:e minuten så är det Leandro igen. Och han var nära på att sätta matchens andra mål där och ta då en 2-0 ledning för sitt Fiorentina. Men första halvleken är slut där och det slutar om 1-0 förlåt. Och Milan kommer här med Christian med en fin hög djupledsboll. Passar Pato, utnyttjar Patos snabbhet. Och Pato kan sätta det där målet. Och gör inga som helst misstag från Christians super underbara pass. Och det är då kvitterat mellan Milan och Fiorentina. Och det var bra det, för annars hade jag fått damm på Pato. Och sen så svarar Fiorentina med att komma med ännu ett anfall här i den 50:e minuten. Glädjen håller lite sig inte länge för Milan. Och han gjorde nästa mål där, jag vet inte vem det var där, det stod inte hans namn. De får ännu en hörna här och de är farliga på hörnor här. Och jag förstod inte vad som hände här. De kunde inte rensa ordentligt. Fiorentina får tillbaka bollen, hamnar hos Aquilani. Och Aquilani här skjuter, gjorde ett inlägg där men han kunde inte få kontroll på den. Sen är det Milan här med en, counterattack. Och Christian går förbi 3 stycken personer innan han kan se någon som springer där. Han försöker göra en djupledsmål men jag failar det helt och hållet. Det kom rakt fram. Men de failar också ännu stort när de inte kunde rensa bollen. Och Christian får tillbaka bollen med sin vänsterfot. En stjärniga vänsterfot sätter han då sitt mål i den här matchen mot Fiorentina. Och tar då ledningen. Eller är det ledningen? Är det 2-1 nu? Jag vet inte. Men det viktiga är att Christian gör mål nu med sin, vad heter det? En stjärniga svaga fot. Ja, 2-1 är det. Men vi ser att jag vet inte vilken minut det är. Och sen kommer Fiorentina strax tillbaka med en hörna. Aquilani drar på skott, det blir blockat där. Och sen returen blir också räddad av målvakten. Fiorentina attackerar nu väldigt, väldigt mycket. Och i den 65:e minuten så kommer de här ännu en gång. Leandro målskytten passar ut i kanten. Och jag fattar inte vad Boateng gjorde där. Han gjorde självmål. Och det sög där. Han försökte blocka det, men det såg verkligen inte så ut. Han glidtacklade typ. Bollen hade inte ens gått in i mål. Jag tror inte ens, var det en person där? Nej, det fanns ingen person där. Boateng sköt in den helt. Jag lovar han har blivit betald eller någonting. Vad är det för dålig stil? Åh, det suger. Precis när Christian gör mål också. Jag var så sur. Och sen så ser vi att det är Fiorentina ännu en gång. Och Leandro var nära på att göra mål där. Men han gör det ändå. För att försvara i bilar är helt CP-störa. Alltså,
Acerbi, vad gör du? Han kollar, han bara står där ända tills han, Leandro, går upp igen och gör mål där. Vad är det för... Åh, jag blir så sur. Åh, så irriterande. Och sen ser vi Christian spela fram det till Nocerino som hittar Flamini och kan spela tillbaka till Pato. Och Pato med ett direktskott här och vi lyckas faktiskt kvittera i den 81:a minuten i den här matchen. Och allt började med Christian, jag vet inte vad han gjorde där. Han satt och lekte lite sen, ända tills han hittade Nocerino. Och de kunde hitta Pato till slut som kunde stöta in den där på direktskott. Och matchen slutar faktiskt 3-3 i den här viktiga matchen där vi behövde få poäng för att gå förbi Fiorentina. Men det gör vi inte, vi delar på poängen mellan Fiorentina och Milan. Och Leandro har djurat sönder för Fiorentina. Jag ska komma ihåg det, jag ska kolla upp det i Ultimate Team. Och vi ser att Christian får en 7,1 match rating. Det var inte så himla mycket spel för Milan. Christian fick inte så mycket boll. Men han tog sin chans när han fick det. Han gjorde mål med sin vänsterfot. Och ja, fortsätter att prestera för Milan. Det är jättebra för att här också i Europa League så får Christian chansen av manager ännu en gång att starta. Och vi möter då, vad är det här, Rosenborg. Alltså Rosenborg, är det dansk lag eller är det tysk lag? Det låter dansk, jag är inte säker, jag vet faktiskt inte. Whatever, jag säger bara Rosenborg nu, ni kan säga till mig om ni vet. Så det är Rosenborg mot Milan i den här gruppspelsmatchen. Och vi ser att det är Milan och Toulouse som har vunnit sina matcher. Är de enda lagen som har vunnit sina matcher i det grupp F eller vad det var. Så det är viktigt att vi tar några viktiga poäng här så att vi kommer först i gruppen. Och så får vi se hur det går. Milan var det första laget där med den bästa chansen. Och så ser vi att det är i 21 minuten så gör Cristiano Ronaldo chop. Han kan skjuta här. Det gör han också med Öhlund med en fin räddning. Christians vänsterfot. Ni ser varför den är enstjärnig. Ja, den är inte alls bra. Pato här med en fin hörna. Fin frispark. Men han kunde inte sätta den. Och jag skulle vara där på returen men jag kunde inte få till den. Målvakten gjorde en bra räddning här. Men Rosenborg lyckas inte rensa bort bollen. Den hamnade hos Milan som spelade fram den. Och till slut som hamnade hos Nocerino. Och han drog iväg ett fint skott utanför straffområdet. Och sätter då matchens första mål. Och tar då ledningen för Milan. Jättebra, jättebra. För att nu kommer Rosenborg i bara några minuter efter. Och det är Ulvestad som faktiskt sätter den med sin vänsterfot. Jag vet inte om du är vänsterfotad, högerfotad. Men han slår till Abate där. Så det är då redan kvitterat i 39 minuten. Så glädjen varar inte länge. Och ja, det blir spännande att se hur den här matchen slutar. 1-1 redan då i 39 minuten. Och vi ser då att det ingenting händer mer i den första halvleken. Vi är inne på andra halvleken. Det är Christian som får bollen och han försöker göra någonting här. Det gör han. Går förbi två personer. Jag fattar inte varför jag gjorde Ronaldo-chop men det gjorde jag. Och här så ser vi att jag fattar inte vad han gjorde där. Han försökte och inte få bollen gå ut på hörna eller någonting. Men det blev ett självmål och det, ja. Jag tror han blev förvirrad av den där Ronaldo-choppen jag gjorde. Han bara nej. Han ser gärna för ett kortslutning eller någonting. Ja, det var, jag bryr mig inte. Det var mål och det är viktigt att vi gör mål. Så det är då Milan som tar då ledningen i den, jag kommer inte ihåg vilken minut det var. Men det är i alla fall Milan som har ledningen. Och nu är det 66 minuten. Så gör Christian ännu Ronaldo som bryter sig in i straffområdet. Han kan skjuta men det gör han inte. Han passar Pato. Pato släpper till Boateng med fin skott där. Men målvakten kommer med ännu en fin räddning. Och sen fortsätter vi den 79 minuten, 80 minuten. Där det är Christian igen som är fri och han skjuter in det som ett cross. Och Boateng, vilket djur du är mannen. Kom hit. Krama mig mannen. Christian, fin cross. Boateng med en, jag vet inte, halvdissa, volley, whatever. Det var snyggt. det räcker. Och sen så ser vi att Milan fortsätter att anfalla här. Pato kommer högst upp där. Christian med en fin nedtagning bryter sig förbi. Kan han skjuta? Och han skjuter. Och det är ännu en gång hans vänsterfot. Hans enskärning av vänsterfot som sätter det där målet för Milan. Och det är nu spikat verkligen. Rosenborg kan inte komma tillbaka. Det står 4-1 nu för Milan. Och det är kört för Rosenborg. Det är över. Ni har blivit totaldominerade av Christian och company och Milan. Och ni har blivit ägda bara. Så gå hem till var nu ni kommer ifrån. Danmark eller Tyskland eller whatever. Så ja, vi kommer härifrån med 4-1 4-1 resultat. Resultatet blev 4-1, det var det jag ville säga. Och Christian kommer härifrån med 7,2 match rating. Som vanligt, det är alltid 7, någonting. Det blir inte alltid bra, jag fattar inte. När ska vi någon gång komma upp över 8?
Vi får se när den dagen kommer. Så i alla fall, och här ser vi att det är Pazzini som inte får någon chans, alltså för Milan. Han är blivit offret när Christian bytte transfer till Milan. Och jag trodde inte det verkligen, för att jag hade verkligen sämst av de där anfallarna. Jag trodde det var jag som skulle vara offret. Men det är Pazzini och det struntar jag faktiskt i. Det är Christian som vill spela, inte Pazzini. Och folket älskar Christian. Ingen älskar Pazzini. De har typ glömt bort Pazzini. Han är någonstans där. Han är mannen som hämtar dricka till Christian. Och så ser vi här i Serie A-matchen direkt efter Europa League att Christian startar inte. Jag tror jag var för trött. Jag har spelat för många matcher i rad, tycker i alla fall managern. Och vi ska se hur Milan gör, spelar mot Udinese här utan Christian. Och vi ser att varje gång Milan gör mål så kommer Udinese direkt tillbaka. Och vi är redan 85 minuten, ska det bli något sista mål? Det blir det inte, matchen slutar 2-2. Och det var faktiskt allt för den här episoden, så vi får se vad som händer i den nästa episoden.